Så det här är friläggning del för del. Vi ska prata om kontaktkrafter på en kropp. Man pratar om anliggande del av en kropp. När vi har den här klossen som ligger där, så ligger en hammare som ligger emot. Då är den anliggande, så delen som ligger emot är anliggande, meeting member. Anliggande yta eller punkt är precis här i kontakten. Och hammaren i det här fallet är förstås en kropp. Nu påpekar jag att kraften från ytan på den anliggande delen är ett slags tvång. Det vill säga klossen talar om lite grann var hammaren måste befinna sig. Vi kommer prata mer om tvång senare. Så summan över alla krafter som verkar på kroppen, i det här fallet hammaren, ska vara lika med massan hos kroppen gånger kroppens acceleration. Det bestämmer också statiken, eftersom om vi vill ha att den ska vara i, börja vara i vila och sen fortsätta vara i vila, så ska summan av kraften vara noll. Och det är det som är jämvikt. Så vi kommer att fokusera på en del åt gången, men vi behöver alla delar tillsammans för att fastställa jämvikten. Det vill säga, vi måste först räkna ut alla krafterna, summera ihop dem och kräva att de ska vara noll så att masscentrum inte förflyttas. Det vill säga att man ska inte röra på sig i just det här problemet. Det betyder att vi kommer också börja kräva att det inte är några kraftmoment. Som sagt tidigare, ytterst så räcker det med att kraften inte är noll, men när man har en stel kropp så ser man att det är kraften på varje liten bit ersätts av kraftmomentet som gör att kroppen inte får behöver rotera. Som en del som är anliggande på en friktionsfri yta så trycker den här delen, det här är en komponent, tänk dig ett stödande slag, kanske på en bro eller på någonting som ligger emot någonting. Och till början kan vi säga att den är glatt. Det vill säga, den kan röra sig fram och tillbaka här utan friktion. Då frilägger vi delen här. Vi ritar bara själva delen, inte ytan. Så friläggningen betyder att vi har lagt den här delen. Vi har lagt den fritt, så den står inte, man ser inte ytan. Det är inte fullständig friläggning. Vi pratar sen om friläggning kommer att mena hela objektet. Men det här är bara den här lilla biten. Så vi har alltså ersatt ytan med kraften som verkar på delen från ytan. Så det här är en normalkraft som är på delen från ytan. Och jag är väldigt noga med det här på och från, för att det är precis det som handlar om kraft och motkraft. Man måste tänka på kraften på delen från ytan verkar uppåt. I det här fallet är det inte så konstigt, men det kommer att bli lite svårare i svåra exempel senare. Och det viktiga är nu att den kan inte uppbära någon tangentiell kraft. Är det jämvikt? Det är klart, om det kommer en kraft som, om jag trycker med det här stödet så den börjar röra på sig, så är det klart att det kan finnas en sån kraft när vi trycker, men det kommer ingen kraft från ytan på den här delen. Ytan kan inte uppbära någon kraft i jämvikt. Så normalkraften är vinkelrätt mot ytans plan, medan den tangentiella kraften är ut med planet. Ett annat sätt att rita samma kraft och uttryckligen sätta en angreppspunkt och sen rita kraften upp därifrån. Det kanske ni är mer van vid, men i boken gör man ofta så här, så att pilen pekar där den trycker. Ett kulstöd eller kullager, även om det är på en friktionsyta, en yta som har friktion, så eftersom den har en liten kula där som kan rulla, så ser ni att den här rör sig också fritt ut efter ytan, trots att ytan är friktion, därför att den har den här kulan där. Så återigen, vi tar bort detaljerna, så nu ser den här likadan ut som den förra, eftersom principen är samma. Vi försummar friktionen eftersom vi har kulan i det här fallet och förra fallet eftersom det inte var någon friktion. Nu provar vi en yta som har friktion. Jag ritade med brunt här friktion, om ni jämför med tidigare så ser ni att jag ritade med blått här när det inte var någon friktion. Men ni får själva indikera hur ni ritar i figur. Men ibland ritar man små hack så det ser ut som en ojämn yta. Så vad är kraften på delen nu? Ja, nu kan ytan verka på den här delen även tangentiellt ut med planet. Det är fortfarande inget moment, det vill säga vi kan rotera den här fritt. Den ligger här och vi kan rotera den fram och tillbaka runt, men den kan inte, den känner en friktionskraft när den försöker röra den i sidled. Ganska likt ett rullstöd eller hjulstöd där det är ett tvång, om det sitter ett spår till exempel, eller att det är så mycket, pass mycket friktion att det inte kan röra sig i sidled. Så man tar till exempel ett bildäck som vi skulle kunna glida i sidled. Men om vi säger att under normal användning så kanske det inte glider. Och då rör det sig bara i en riktning. Medan den här sitter verkligen fast i ett spår. Så när man ritar krafter på den här. Som rör sig alltså fram och tillbaka.
Då måste man rita ut en sidokraft som håller fast den i den här skenan. Så att när den rör sig i skenan så håller sidokraften fast den. Och det är också en normalkraft som tidigare. Men notera att förut var det inte någon kraft i sidled. En Q-led, det kallas på engelska ball and socket joint. Så det här betyder att den sitter fast i någon slags liten skål. Medan den här kulan får röra sig fritt i tre dimensioner. Och vi kan anta till bara med att den är friktionsfri. Så se att det betyder alltså att den roterar fram och tillbaka så här. Man kan jämföra det här med en kulled i anatomi. Så den bild från Wikipedia där man ser en kulled i en axel. Så axelkulleden är så här. Och precis som axelkulleden så skulle den här kunna gå ur led. Men det tar man inte med i den här beskrivningen. Så i modellen vi gör av det så ser vi att den rör sig helt friktionsfritt. Och vi studerar ofta inte fallet när den rör sig utifrån den här skålen. Vilket den förstås skulle kunna göra i princip om man drog för hårt eller i fel vinkel. Men vi antar att man inte gör det. Och då betyder det att då kan den uppbära krafter i alla tre riktningarna. Men inga moment, därför att i jämvikt så skulle den, ett moment som man försöker vrida den här så kommer den att vrida sig. Ingenting kommer att försöka vrida emot, så att säga. Ett annat exempel på det är ett axiallagerstöd som får rotera fram och tillbaka så här. Rotera friktionsfritt kring en axel. Så man sätter ut de krafterna så ser att vi har krafter där. Och från sidan och underifrån. Och det kan också uppbära kraftmoment i alla riktningar utom ut efter leden där den rör sig friktionsfritt. Så i en växel är det inget moment runt y-axeln i den här figuren. Här har vi inte ritat ut något moment. Rita inte alltid ut momenten på varje del. När vi övar så är det bra att vara väldigt tydlig. Rita ut allting så vi inte missar någonting. Men ibland när vi diskuterar sen kan det vara att vi fokuserar på någonting särskilt. Men här har vi ritat ut alla möjliga saker som kan verka på det här axiallagerstödet. Vi kommer ofta rita tvådimensionella figurer. Hittills har vi ritat tredimensionella. Ofta ritar vi tvådimensionella. Det kan vara antingen för att det är ett tvång så att den verkligen sitter fast och inte kan röra sig i tre dimensioner. Som den här skenan. Eller den här glidskenan som jag har i det här exemplet. Men det kan också vara en symmetri att problemet inte beror på någon viss riktning. Så problemet ser likadant ut. Man kan göra en sprängskiss och bara studera på i två dimensioner. Trots att problemet egentligen är tredimensionellt så rör det sig ingenting. Det händer ingen intressant rörelse eller inga intressanta krafter i den andra riktningen. Vi kommer att se exempel på det. Så ett annat exempel är en hylsa som får röra sig fram och tillbaka. Så här. Och i bägge fallen så kan det inte uppbära någon kraft utefter. Om vi antar att det är friktionsfritt. Och bara om vi antar att det är friktionsfritt. Så behöver vi inte rita ut någon kraft här. Det är bara en normalkraft som håller fast den i skenan. Och det är förstås en kraft också in och ut ur skärmen. Som gör att vi överhuvudtaget kan rita det i två dimensioner. Men den kraften brukar man ofta inte rita ut. Ett av de sista exemplen är pinled. Så pin connection kan tillåta rotation. Men den kan också sättas fast. Med tanke att man har en led som kan röra på sig. Tänk som ett gångjärn. Det vill säga den har en riktning den kan röra sig i. Men den vill inte röra sig i den andra riktningen. Så att gångjärnet ska inte gå ur led. Dörren rör sig bara i en riktning. Om inget annat än så är det fritt. Det vill säga det kan bara uppbära krafter så här. I boken ritar den ibland åt andra hållet. Som jag sagt tidigare, man får ansätta krafter åt vilket håll som helst. Sen när man räknar på det så ser man vilket håll det kommer att vara åt. Det här är alltså krafter på den här delen som sitter i pinleden. Så det här kan verka lite naturligt att säga att krafterna på den här kommer att vara så. Men du kan tänka att det kan också vara någon annan komponent som drar i den här. Så det är inte självklart när man börjar räkna, eftersom vi bara kollar på en del, vad slutresultatet kommer att vara. Så här rör sig pinleden alltså fram och tillbaka så där. Om man skruvar fast den så kan den också uppbära ett moment i jämvikt. Här är några exempel från tentor som vi kommer att ha några uppgifter på. Så övningen är en separat video där vi har de här exemplen. Och för varje del, vid varje anläggande yta, så ska man kolla på komponenterna och rita diagram.